vet inte vad, hur de gör i Sverige. Alla vill komma hit liksom. Det är alltid de bästa startfälten om man jämför mot andra 250 tävlingar. Så Christer, han måste göra någonting bra med spelarna. Ja, han lyckas ju verkligen varje år och locka hit härliga spelare. Men det är ju verkligen en fin inramning. Och hur känns det som svensk spelare liksom, att gå runt i det här och leva i det, med tanke på att här är det ju någon som alla liksom har ögonen på? Nej, men vi pratar mycket om det, att vi undrar hur de andra spelarna känner sig, för oss känns det så bra, vi svenskar, när vi spelar här i Båstad. Och vi frågar oss själva, okej, om det här hade varit typ om vi var i Kroatien, hade vi tyckt det var lika skönt? Men jag tror faktiskt det, att med inramningen och allting liksom, det är fantastiskt tennismiljö. Vad kan vi förvänta oss av dig i år då, tror du? Göra mitt bästa? Nej, men jo, självklart, jag har ju spelat bra nu. Jag håller på att närma mig en ny fas kanske lite grann, spela mot ATP-spelare hela tiden, så inte så lätt att snacka. Men jag måste lära mig mer tempot såklart, så jag ska göra mitt bästa och inte sätta för hög press, bara det har varit kul att vinna några matcher. Men rankad 111 just nu, och jag gissar att det är en milstolpe, den där 100-strecket. Ja, självklart, det har varit det länge nu, och men allting som tar tid, du vet, om man jobbar för det så förhoppningsvis så kommer det ju. Så jag är inne i en bra fokus, jag tränar på bra, så förhoppningsvis så kommer det. Du och Robin Söderling har ju tränat tillsammans, han har varit din tränare. Nu sa ni att ni skulle inte samarbeta längre då. Hur ser det ut på träningsfronten för dig nu? Nej, vi håller på och letar såklart. Det är inte lätt att ersätta Robin såklart. Vi trivdes jättebra och jag ville att han skulle fortsätta, men han kunde bara resa 10 veckor med mig, och liksom vi är inne på vecka 15 nu och då har han redan gjort alla veckor. Vad ska jag göra? Så det gick inte längre, och så jag måste hitta någon bra, och min agent håller på att leta. Hur är det då att inte ha någon? Är det jobbigt? Fokuserar man mycket på det, eller hur går tankarna kring det? Ja, det är rätt jobbigt, jag måste säga det, för att alltså, jag börjar förstå mer och mer att alltså, om man har clarity i huvudet med tränare, fystränare, och bara jobbar varje dag, så känner man trygghet. Och nu är det kanske, nu har jag en bra naprapat liksom, som har rest med mig nu när Robin inte kan, så jag har ändå en liten trygghet i honom. Men självklart, med Robin hade jag det jättebra med tryggheten. Är det just det han har bidragit med, eller vad tycker du, vad var det bästa med Robin Söderling för din utveckling? Nej, han kom in i en tid då det var riktigt tungt liksom. Jag var 285 förra året liksom, och året innan hade jag varit 130, så folk började tvivla och jag började tvivla, alltså det var jobbigt. Så han kom in där och att han ville hjälpa mig just då, jag kommer alltid vara tacksam till honom för det, just för nu kanske det är lättare att hitta tränare när man ligger runt 100, men när man låg 290 och du vet, gå igenom det är som ett träsk. Så att han ville hjälpa mig där, jag är alltid tacksam för honom där. Nu möter du Monteiro här i Båstad, eventuellt imorgon, spelschemat har inte kommit än, men vad tänker du kring det motståndet? Han är också en sån, han har legat 80, nu är han tillbaka till 120, du vet, när man väl får chansen där vid 80, du måste ta den och komma upp till 50 så att du spelar regelbundet här, för annars så är du, året efter måste du försvara allting igen, så han har ju hamnat i det där lite att han har så mycket poäng för att han spelade ATP förra året, men han vann inte matcher, så nu vill ju han säkert vinna här. Jag tror han har kvartsfinal att försvara. Så. Nej, men han är en bra vänsterhänd från Brasilien, så jag måste bara spela mitt spel. Men det är också lite press på honom då? Ja, självklart, som det är på mig också. Liksom. Hur är det att ha den pressen då? Ja, det är en match man aldrig kan vinna. Liksom, man måste försvara poäng hela tiden. Och så kanske man tänker, off, nu är det en period när jag kan vila lite för jag har inte några poäng att försvara. Men då tänker man, shit, om jag inte vinner matchen nu så nästa år. Det är alltid nästa. Man måste ta en stund och bara, shit, jag är ändå ATP-spelare. Jag spelar på touren och uppskattar vad man är. Men det gör man för sällan. Tänka så här, en boll i taget. En minut om dagen. Liksom. Shit, jag är i Båstad, min familj är här, alla är här, jag njuter, jag spelar tennis. Det finns värre saker. Liksom. Men det är svårt att ha det där mindsetet när man hela tiden tänker på poäng, ranking. Shit, om jag inte vinner den här matchen så tappar jag till 150 och... Du vet, det är mycket sånt. Du ska också spela dubbel med brorsan Mikael. Tankar kring det? Nej, det har alltid varit kul. Vi har spelat extremt bra. Mitt bästa tennisminne någonsin är när jag vann med honom Stockholm Open. Helt oväntat. Jag vet inte ens hur vi gjorde det. Jag tror det är svårare att vinna dubbel än singel faktiskt. Varför då?
Nej, men vi var alltså dubbel allting. Du måste ha tur med det också. Första matcherna vi räddade 5 matchbollar. Sen i finalen så slog vi de som har vunnit Grand Slams i år. Och, så det var tur liksom. Nej, det var väl inte bara tur. Va? Tennis är faktiskt inte bara tur, hör du. Nej, men det var mirakel då kanske. Typ att ni är ganska bra också kanske. Ja. Ja. Men det blir kul att spela med honom här i år igen. Alltid, det är alltid kul att spela med Micke. Stämningen mellan er, bra? Ja, han spelade bra förra veckan. Kul för han semifinal och han jobbar på som vanligt jättebra och jag hoppas att det släpper för honom snart. Tack.